Hej bajs, hoppas allt är dåligt med er. Hej bebis, hoppas allt är bra med er. Jag sitter här och äter lunch, förstår ni, med lilla Alex. Han har en jättefin hatt på sig, alltså I love it, jag tycker de är så snygga. Hon tyckte han var ful innan, sen har jag köpt den och gillar den. Nej. Jo. Han, du ska inte köpa men den är ful på andra, men han var snygg. Varsågod. Okej, idag är det faktiskt den, jag har ingen aning. Den 1 augusti. Det var så fan, det känns inte så riktigt som augusti just nu, men... eller jag vet inte. Men i alla fall, vi ska åka en sån här båt idag. En sån här man sitter eller hänger på, jag vet inte, jag har aldrig gjort sånt förut, jag vet inte vad det heter heller. Jag får fråga sen vad det heter, men gud vad kul. Alltså jag har aldrig gjort något sånt i hela mitt liv förut. Jag tror inte förstår vad du menar. Förklarar du då? Det är en sån här uppblåsbar båt, eller inte båt, men det är liksom en uppblåsbar typ soffa som hänger efter en motorbåt. Som man håller i när man åker på vatten, så guppar det sig jättemycket. Ska man så hålla fast det så man inte åker av? Ska man hålla fast det så man inte åker av helt enkelt. Så ska vi prova att åka, jag, Alex och Bella och någon, eller jag vet inte. Jag vet inte vilka som ska åka eller sådär, men det är för att, ja, det kommer nog bli skitkul. Klockan är 1 tror jag just nu, eller 2, jag är osäker. Och ja, det är full sol ute, inga moln och sådär. Så vi får se hur det blir, jag är fett taggad. Woo! Och så sitter jag och äter lunch by the way, om ni vill se det. Nej, det vill ni inte. Och så har jag en liten Fanta här. Skål. Ja. Nu är klockan 3. I think. Jag hoppas det, men jag vet inte. Jag har inte kollat klockan på ett bra tag. Vi är på väg till stranden i alla fall. Jag skiter faktiskt vad klockan är. Vi är på väg till stranden och här är stranden. Kolla vad fin den är. Nej men den ligger precis vid vårt hotell. Och det är det närmaste liksom. Det är en ganska cute gång ut till stranden så här. Och ja, det sitter min familj och väntar på oss. Jag har behövt ladda min mobil för att jag har inte haft någon batteri. Jag vill gärna ta kort. Eller sånt där. Men nu är vi här i alla fall. Nu ska vi åka sån här sak. Här är mina lilla systrar. Kviran, hon ser ut som hon... Vad ser du ut som? Okej, okay, här är Bella. Bella är glad. Okej. Okay. Kanske går dåligt med hennes crush, jag vet inte. Ja, här är mamma och pappa. Pappa verkar ha tagit ett bad. Mamma sitter där. Är du redo nu, Amanda? Nej, men det är väl bara att köra då. Det kanske är kö. Det kanske är kö. Vi får se. Jag vet inte om ni ser Turkiet jättebra, men jag gör ju det i alla fall. Det är rätt nära simavstånd. Nej, så, nej, jag vet inte. Nu ska vi se vad vi... Gud, jag tycker det är nästan lite läskigt, men det vill bara köra på. Fy fan, nu är vi på väg. Jag tror man kan lida där framme, I'm not sure, men... Gud, jag är lite såhär... Vad, hur känner du, Bella? Snorre här. Jag lovar, de kommer flyga av som fan. Den ska åka... Den längst fram kommer flyga av först. Tror vi ska åka en sån där. Jag vet inte, den. Jag kan inte peka den. Den är ju 3, om man åker den där så är det flera i. Men gud, då måste man, om man sitter där får man sitta ner. Om man åker där måste man typ ligga ner. Man bara, kul. Time to die då. Jag har tydligen ett sugmärke där. Tack Alex. Jag är där. Men nej, det där är ingen sugmärke vid den. Ja, men, ja, men du har likadant här. Ja. Typ. Vad sa du att du hade sugmärket vid den? Ja, okej, visst. Bra vid den. Alltså, det här är inte mina trosor. Ja, okej. Det här är inte mina trosor. Vi har ett sugmärke nere vid Fiffin. Nej, nere vid midjan. Ja, med midjan och sugmärken vid midjan. Det var från mig. Jag är från Bella. Skoja, nu ska vi åka. Vi har, ska vänta 20 minuter. Sen ska vi åka en sån här grej. Kolla, nu är det någon som åker sån här sak där borta. Jag vet inte vad det är för något. Vet ni, man flyger upp i luften. Vad heter någon av er, vad heter? Luftballongflygning. Luftballongflygning. Paragliding. Jävlar. Parasaken. Paraglide.
Ja, paraglider. Para. Då ska vi upp i paraflow. De ska upp i luften nu. Vi ska åka den där lilla, vi tre. Jag, Alex och Bella ska åka den där. Och Bella vill sitta i mitten för att de kommer flyga av annars. Nu ska vi åka sån här. Vi ska tydligen åka den här varianten för att det var en familj som ville åka med oss. För att jag är så jävla snygg. Nej, jag och Bella är så snygg. Sen Alex, vet du fan. Så jävla sur. Så nu ska vi åka sån här. Kul. Kolla när de är uppe i luften de här. Så är det en tråd och så är båten någonstans där. Deras ben bara dinglar så Bella. Är med. Kolla, jag har fått min flytväst, jag fick blå för att blå är den snyggaste färgen. Alex fick röd. Bella fick också röd, jag vet inte vad Bella tog. Jag fick en ful jävla bajs. Okej, okay. Perfekt. Jag ska åka den här grejen, jag vet inte vad det är för någonting. Jag hoppas man sitter och inte ligger. Eller jag har ingen aning om man gör med den. Jag ska åka med någon annan familj också tydligen. Ska vi kul? Hej då, nu ska vi åka. Jag med då. Hej då, Amanda och Alex. Jävlar. Oj, titta. Oj, oj, va? Vilken resa. Där är de. Hej då. Oj, titta. Där kommer de. Får de hoppa av där? Det var skitkul. Det var några gånger som jag så här höll typ på och av och så åkte så jävla snabbt så här i svängarna då bara. Men annars var det så jävla kul. Vad tycker du, Alex? Ja, jättekul. Det var någon gång så jag bara, nu kommer jag dö. Jag kommer dö. Men det var skitkul. Det var skitont. Jag satt längst bak, alltså jag fick all kraft jag bara. Jag bara flög och fanders. Det där var som en lång jävla berg-dalbana på vatten. Jävligt djupt vatten. Nästa på väg till Turkiet då. Ja. Vad tycker ni? 9 av 10. Ja, jag tycker så. Om vi skulle åka lilla då skulle det vara 10 av 10. Och då skulle allt bli bra. Jag lovar, alltså. Det var så nära att jag flög av. Jag satt så här längst baken, så kallar det för. Det där svängde liksom. Alltså det känns som alla krafter bara kom och bara. Ja, Bella, hon lutade på mig som fan. Hon ville att jag skulle åka av, liksom. Jag tycker det är skitkul. Nu har jag fått solsting, alltså jag är helt... Det var en upplevelse. En skitkul upplevelse. Och tänk om jag hade haft alltså, en kamera som kunde typ filmat när jag åkte den där. Alltså det hade varit så jävla kul. Ja. Och fy fan, alltså. Jag skrek och skrattade och så här, vi hade skitkul i alla fall. Så nu ska han i alla fall sett lite av vårat, vad man ska kalla det för, vårat... Ja, vår äventyr, ja. Jag fast jag tyckte det var kul. Kanske vloggade mer sen, vi får se. Annars säger puss och kram här då.